1203, ange koordinaterna för punkterna A, B, C och D. Då har vi A där. 1, 2, 3. Så ser vi ni att det är X. Här. X 3. Och sen, det de är i X-axeln. Det betyder att Y e är 0. Hela tiden så. Det spelar ingen roll var du befinner dig. Till exempel i C här, det är y direkt som är noll där. Ni måste kunna förstå. Så x är negativ två, negativ tre, negativ fyra, negativ fem. Och i B här ser ni att istället att att det är som är noll, där är det x som är noll och i D det är fortfarande x som är noll. Sen har vi negativ 1 och negativ 2. Jag glömde sätta in parentes där. Så kom ihåg, när punkten befinner sig i x-axeln då är det y är noll. Men när en punkt eller punkterna som befinner sig här, då är det X som är noll. Som i B och D. Det är jätteviktigt att komma ihåg det, därför att i framtiden eh, när ni ska läsa uh, om linjära funktioner så kommer ni använda dessa begrepp.